en armhävning. Men Och på tillbakavägen så kör vi en setup. Det kör vi. Åh, roligt! Jag vet. Gud, Då kör vi. 3, 2, 1, kör! Jogga inte. Vi har varit bort i linjen! Där, den linjen. Slutet av den här, slutet. Här uppe. Men vad? Vid den. Här, en armhävning. Fram till mig och så armhävning.